videon kommer jag gå igenom hur ni kommer igång med era CV:n hos oss. Så att ni har så bra chans som möjligt att få svar på era ansökningar och att ni är så bra sökbara som möjligt i vår artistkatalog där ni alla finns med. Så börja med att gå till CV:et som ni hittar högst upp här om ni går in via en webbläsare. Går ni in via vår app, då hittar ni mitt CV högst upp i det vänstra hörnet där ni ser tre stycken streck. Så en av de viktigaste sakerna för er att tänka på, det är att ni väljer ett huvudyrke på CV:et. Så här ser vi att Anna står listad som statist. Så om man klickar här på huvudyrket, då finner ni en så här dropplist. Ni kan sätta det huvudyrke som ni är intresserade av eller som ni har erfarenhet eller utbildning inom. Och när ni har valt ett huvudyrke så går ni allra längst ner på CV:et och klickar på spara. Och sen tillbaka till CV:et. Och huvudyrket, det ska ju vara någonting som är relevant för underhållningsbranschen. Så här ska ni inte sätta vad ni jobbar med i vanliga fall om ni inte jobbar inom den här branschen. Sen har ni ingen erfarenhet alls sen tidigare men vill medverka i tv, film och reklam, då sätter ni statist som huvudyrke. Bra! Efter att ni fyllt i huvudyrket så dubbelkolla att ni har angett korrekt telefonnummer, adress e-post så att både vi och de rollsättare, arbetsgivare vi samarbetar med kan komma i kontakt med er. Informationen ni finner här under profil, den gör att ni blir sökbara i vår artistkatalog på bästa sätt. Så fyll verkligen i så mycket som möjligt under profil. Så om ni klickar på den blå redigera-knappen här, då ser ni att det finns flera olika dropplist där ni kan fylla i ginstorlek, längd, vikt, hårfärg, ögonfärg etc. Så allt det här gör att ni blir bra sökbara i katalogen. Om det är en rollsättare som går in och letar efter en person med blond hårfärg till exempel, då är det viktigt att ni har listat det på CV:et. Och återigen, gå längst ner. Klicka på spara. Och så tillbaka till CV:et. Något annat som är väldigt viktigt för rollsättarna, det är era bilder. Så för att ladda upp en bild, då lägger ni muspekaren över här. Så ser ni att det dyker upp små symboler längst ner. Då finns det ett plustecken som ni kan klicka på. Och härifrån kan ni enkelt ladda upp bilder. Och allt det här går att göra via appen också. När ni har laddat upp några bilder på er så finns det en symbol som ser ut som en stjärna. Och den är bra att ni kryssar i på den bilden ni vill ska ligga först på era CV. Och vår rekommendation är att ni väljer en porträttbild i färg och där ni tittar in i kameran som första bild. Så ni kryssar i den här stjärnan och då hamnar den bilden först. Under media, här kan ni lägga in länkar till exempel YouTube, Vimeo och SoundCloud. Om ni har material på er själva som ni vill länka till. Man kan även ladda upp videofiler och audiofiler. Om ni inte har något material kanske ni vill spela in en presentationsvideo och ladda upp det. Men annars är det superbra just för er som har showreels eller demos eller klipp ifrån någon reklamfilm eller kortfilm eller vad det än kan vara för någonting. Att ni lägger in så mycket som möjligt här under media. För er som nu har erfarenhet inom den här branschen eller ni har någon utbildning eller gått någon workshop eller kurs, då fyller ni i det under branscherfarenhet och utbildning och träning. Men har ni ingen erfarenhet inom den här branschen utan det är första gången som ni kommer medverka i någon produktion, då lämnar ni de här rubrikerna, de här fälten, tomma och bara hoppar vidare till nästa steg.
nämnde fler färdigheter. Här kan ni lista alla de yrken ni är intresserade av och vill kunna söka till via vår katalog. Så när man klickar på redigera här, så ser ni att vi har något som kallas för yrken. Så här kan ni lägga in att ja, men jag vill även söka jobb som artist. Ni kanske är musikalartister, så ni lägger in sångare, dansare, skådespelare, artist till exempel under yrken. Eller ni är statister utan erfarenhet men ni vill kunna söka skådespelaruppdrag också. Då kan ni lägga in skådespelare under yrken på fler färdigheter. För då kan ni se de uppdragen under passande uppdrag. Här kan man även fylla i om man har andra färdigheter samt lista sina språkkunskaper och nivå på språk. Återigen, allra längst ner, klicka på spara. Så nu har ni valt ett huvudyrke. Ni har kollat era kontaktuppgifter, fyllt i informationen under profil. Ni har laddat upp flera bilder på er på profilen. Ni har kanske lagt in någonting under media, om ni har något material att lägga in där. Fyllt i branscherfarenhet, utbildning och träning och sett över fler färdigheter. Så har ni gjort allt det här, då blir ni jättebra sökbara i våran katalog. Och så har ni bra chans att få svar på era ansökningar. Så kolla gärna på våran nästa video, för där kommer vi gå igenom lite mer vad ni ska tänka på när ni skickar iväg era ansökningar.